Matematiken med subdivisionerna är ingrupperade på det här sättet. Vårt mål när vi gör rytmiska analyser är att ta reda på hur många av de här subdivisionerna som motsvarar en fjärdedel. Med andra ord så är fjärdedelen det vi letar efter. Det är vår hemmabas. Så här ser trädet ut. Det går två styckna åttondelar på en fjärdedel. Eller fyra styckna sextondelar på en fjärdedel. Eller slutligen åtta trettioandredelar på en fjärdedel. Den enda skillnaden mellan slagvärdena och pausvärdena är att vänsterkolumnen med slag innebär att musikern ska spela, utföra någonting. Pausvärdet betyder att det är en tystnad. Men det är ingen skillnad på slagvärdet och pausvärdet. Det där är fortfarande en fjärdedel. Likaså det. Det där är bara en åttondel. Och det där är också bara en åttondel. En sextondel. Och en sextondel. En trettioandredel. Och en trettioandredel. Jag kan med andra ord ha fyra trettioandredelar. Plus fyra trettioandredels pauser. Och tillsammans så utgör fyra trettioandredels slag och fyra trettioandredels pauser åtta trettioandredelar. Som i sin tur motsvarar en fjärdedel. Jag kan ha två sextondels slag och två sextondels pauser. Tillsammans blir det fyra sextondelar som motsvarar en fjärdedel. Jag kan ha en åttondel och en åttondels paus. Och tillsammans så motsvarar det två åttondelar som är lika med en fjärdedel. Vill jag ersätta fjärdedelen med en paus så gör jag det med en fjärdedels paus. Trädet ska vi titta på nu. Högst upp i hierarkin så har vi en fjärdedel. Så jag höjer upp den lite grann. Därefter två stycken åttondelar. Sen fyra sextondelar. Och slutligen åtta styckna trettioandredelar. Det här är en fjärdedel. Det här är två åttondelar. Det här är fyra sextondelar. Och det här är åtta trettioandredelar. Så där ser det ut när man sätter ihop två styckna åttondelar. Istället för att skriva dem i singular så sätter man ihop dem. När man har gjort det så sätter man bara ett streck ovanför. Så skillnaden på två åttondelar och två sextondelar. Det är att åttondelarna har bara ett streck ovanför. Sextondelarna har två. Och trettioandredelarna har tre. Ett streck, två streck, tre streck. Fyra sextondelar skrivs ihop så här. Och fyra sextondelar motsvarar en fjärdedel. Åtta trettioandredelar sätts ihop så här. Tre streck. Och åtta trettioandredelar motsvarar en fjärdedel. Det här är trädet.